i Rapport ikväll. Allt för få är fortfarande vaccinerade i Sverige och allt äldre riskerar fortfarande att få hembesök av ovaccinerad personal. Det nu går att överdriva det här så tycker jag att jag har varit utsatt för ett mordförsök. Regeringen skjuter till miljarder för att bekämpa brott. Bland annat ska fler kameror sättas upp. Och en av världens mest berömda hattar. Snart går den under klubban i Paris. Välkomna till Rapport. Ja, nu satsar regeringen 40 miljoner kronor för att kommuner och regioner ska få fler svenskar att vaccinera sig mot covid-19. Men det ska fortfarande vara på frivillig väg. Också för personer som arbetar med människor i riskgrupp. Något som Gerd Wetterling tycker är fel. Gerd Wetterling är 93 år och har inte träffat barn eller barnbarn i hemmet sedan pandemin började. Och hon blev både förvånad och arg när hon upptäckte att hemtjänstpersonalen inte var vaccinerad eller ens hade munskydd på sig ordentligt hemma hos henne. Det känns hånfullt på något vis, faktiskt. Jag blir inte lätt arg, men det här gäller ju livet, det gör ju det. Om jag riktigt ska överdriva, om det nu går att överdriva det här, så tycker jag att jag har varit utsatt för ett mordförsök nästan. Regeringen vill också att fler vaccinerar sig. Idag är drygt 73% av alla över 16 fullvaccinerade. Och nu hoppas man att det blir fler drop-in-möjligheter, vaccinationer på arbetsplatser och skolor och att man söker upp fler människor i områden där få vaccinerar sig idag. Men det blir inget tvång, det tror inte myndigheterna på. Ja, det är klart att man kan ju säkerligen förflytta personer och så, men jag tycker att då uppstår det ju kanske många andra bekymmer istället. Det är information och frivillighet som vi måste arbeta med och jag tror att det är den vägen vi ska fortsätta. Men känner du oro inför nästa besök? Nej, för nu åker de ut direkt om de inte är vaccinerade ordentligt. Välkommen hit, Bodil Appelqvist. Du är vetenskapsjournalist här på SVT. Det är ju inte bara ovaccinerade vuxna som driver smittan. Även barn driver smittan. Varför har Sverige inte beslutat om att vaccinera barn? Vi väntar på ett sådant beslut, men det här är ett svårt beslut för svenska myndigheter. För vi har ju lite dåliga erfarenheter från svininfluensaepidemin 2009-2010. Då vaccinerade vi en stor del av Sveriges befolkning och sen senare så dök det upp fall av narkolepsi ganska långt senare som man då kopplar ihop med den här vaccineringen. Och det här är ju, narkolepsi är en väldigt allvarlig sjukdom. Vi vill absolut inte se att någonting allvarligt skulle kunna bli en biverkan av det här vaccinet också för de unga. För att risk-nytta-balansen som man pratar om, alltså hur stor risk är det med vaccin i förhållande till nytta, den ser lite annorlunda ut för barn än för vuxna i det här läget eftersom barn inte får, så det är väldigt ovanligt med svår covid hos barn. Så att vi vaccinerar ju dem i första hand för vår skull och då blir det ännu viktigare att vi inte ger dem ett vaccin som skulle kunna orsaka några skador. Mm. När kan det komma ett besked när det gäller barn? Ja, väldigt snart. På dagens presskonferens så ville Folkhälsomyndigheten inte svara på frågor om just det här, men sa att det kommer väldigt, väldigt snart. Och det kan ju till och med vara imorgon, för då har ju Folkhälsomyndigheten sin vanliga presskonferens klockan 14. Så att det kan komma besked imorgon för dem mellan 12 och 15 år handlar det om då i det här fallet. Tack så mycket, Bodil. I Frankrike är det nu obligatoriskt för människor inom hälsovården att vaccinera sig. Om de inte gör det riskerar de att stängas av från sin arbete. I Frankrike har fler än 113 000 människor dött av viruset. Och enligt myndigheterna har de flesta covid-sjuka som hamnat på sjukhus den senaste tiden varit ovaccinerade. I USA skenar nu antalet nya covid-smittade och läget beskrivs som kritiskt i många delstater.
Genomsnittliga antalet nya smittade per dygn i landet ligger på över 150 000 och antalet döda per dygn är nu över 1 000. I Idaho tvingas läkare att prioritera vilka patienter som ska få tillgång till respiratorer och annan livsuppehållande vård. Även andra delstater rapporterar om överfulla sjukhus och brist på personal. Vi byter ämne. Regeringen vill satsa 2,5 miljarder kronor extra nästa år för att bekämpa och förebygga brott. Pengarna ska bland annat användas till fler kameror och till att stärka polisens tekniska kompetens. Det är en kraftig budgetförstärkning på hela rättsväsendet. 2,5 miljarder kronor för nästa år och det växer till 7 miljarder kronor över det året efter. Så det är en kraftig utbyggnad av alla de stora myndigheterna. Regeringens förslag innebär att en rad myndigheter inom rättsväsendet ska få mer pengar att röra sig med nästa år. Polisen får enligt regeringens förslag ett tillskott på 500 miljoner nästa år. Och av dem ska 400 miljoner gå till ett så kallat teknikpaket. Som bland annat ska leda till en fyrdubbling av antalet övervakningskameror. Att polisen ska kunna läsa fler krypterade meddelanden. Och en snabbare bevissäkring av DNA och IT. Ja, men vi har långa väntetider nu, så att en satsning nu som gör att man kan korta de tiderna, ännu snabbare komma i mål med de här viktiga rättegångarna mot gängmedlemmar, det är en väldigt viktig del av den här budgeten. Statens institutionsstyrelse, som bland annat jobbar med sluten ungdomsvård, är en av flera myndigheter som i budgetförslaget får gehör för sina önskemål om mer pengar. Det är glädjande nu att regeringen har hörsammat våra äskanden på utökade resurser. Och det här kommer att ge oss möjligheter att fortsätta med de satsningar som vi känner att vi behöver göra. Men för Tullverket ser det annorlunda ut. De får i regeringens budget för nästa år 50 miljoner mindre än vad de har efterfrågat. Och inte heller den ökning av tillskott som de hade hoppats på kommande år. Vi kommer ju inte kunna öka antalet medarbetare lika fort som vi hade tänkt. Det kommer också bli en utmaning med IT-systemen. Dels så vill vi ju ha en ökad synlighet med mer personal ute på gränsen. Men även investering i olika tekniska hjälpmedel och datasystem för att kunna göra bättre kontrollarbete. Det där kommer prövas varje år. Det är också viktigt att se att myndigheterna har förmåga att växa i den takten och att de har en plan för vad de prioriterar. En av Europas högsta polischefer, Jean-Philippe Lecouf, besökte idag Sverige. Och situationen med de många dödsskjutningarna i landet var en av de viktigaste punkterna på agendan. There's an increase in the violence to solve conflict between organized crime groups, and this is what we see in Sweden, but it's something that can be seen also in other member states. I'm coming from France. We have this kind of situation also. Som tidigare chef för franska kriminalpolisen och nu biträdande chef för Europol har Jean-Philippe Lecouf haft en nyckelroll i bland annat insatserna kring Encrochat och Trojan Shield, då de kriminella krypterade chattar kunde avslöjas. När han idag besökte svensk polis handlade förstås mycket om problemen med dödsskjutningar och gängbrottslighet här. Och han hoppas att Europol ska kunna hjälpa svensk polis ännu mer än idag. We know that all these questions of organized crime are transnational, cross-border, and Europol is in the best situation to exchange information, to share information. This sharing of information can be one of the way to solve the problem. Han vill ogärna ge sina svenska kollegor några direkta råd förutom att fortsätta arbeta hårt tillsammans med övriga samhället. It can be only addressed through a very collective work, because it's not only police, it's about all the society who has to react towards this phenomena. Och idag möttes partiledarna i debatt i riksdagen. En debatt där klimatet, gängkriminaliteten och pensioner stod i fokus. Statsminister Stefan Löfven riktade också hård kritik mot Sverigedemokraterna. Ordet går först till statsminister Stefan Löfven.
När statsministern för sista gången klev upp i talarstolen i en partiledardebatt i riksdagen riktade han kritik mot de partier i Sverige som vill ta makten med hjälp av Sverigedemokraterna. Tyskland vet hur skör demokratin är. Där har den breda högern stängt dörren mot högerextremismen. Den vägen hade den svenska högern också kunnat välja. Är det någonting som hotar demokratin i det här landet så är det maktfullkomliga socialdemokrater som ser varje förlust av makten som en statskupp. Det är verkliga hot mot demokratin. Som vanligt låg stor fokus på kampen mot kriminella gäng. En fråga där Moderaterna hade flera förslag. Gängmedlemmar ska punktmarkeras. De ska avlyssnas och vi ska göra hembesök. De som är medlemmar i kriminellt gäng men inte svenska medborgare ska utvisas. Men det hettade också till om klimatpolitiken, där Miljöpartiet var tydliga med vad de vill. Satsa på tåg och kollektivtrafik i hela landet, på att bygga hus i trä, vindkraft i havs och fler laddstolpar. Helt enligt tradition fick den avgående statsministern även en avtackning. I Sverige är det finaste jobb en arbetargrabb kan få. Det är att bli statsminister och leda vårt land. Den klassresa som Stefan Löfven gjort, det är socialdemokrati när den är som bäst. Presenter blev det också. En ABBA-konsert i London, presentkort på restaurang och en korv. Det finns också en varningslapp här. Den är väldigt kryddstark. Okay. Den är lite för stark för mig. Tack, herr talman. Ja, om nu den här korven är för stark för Åke så ska jag banne mig äta den. Ja, Mats, det här var ju Löfvens sista partiledardebatt. Vad var det han tryckte extra på? Det var just det här kritiken mot Sverigedemokraterna, högernationalismen och att flera andra partier i riksdagen vill samarbeta med Sverigedemokraterna. Det här har ju varit lite av en röd tråd i hans retorik de senaste åren. Och jag tror att han ser det som en del i möjligen sitt politiska testamente nu sista dagen i riksdagens talarstol eller i en partiledardebatt, men också ett försök att lämna över stafettpinnen till sin efterträdare. Och jag betvivlar inte alls att Löfven tycker så här, men vi ska komma ihåg att det är också en maktpolitisk dimension i det här, för att den här kritiken mot Sverigedemokraterna, det är ju det som kan hålla samman ett regeringsalternativ för Socialdemokraterna både i höst men kanske framförallt efter valet nästa år. Mm. Fick vi någon fingervisning om vilka valfrågor som kommer att vara viktigast nu inför nästa år? Ja, av det här framgår ju att Sverigedemokraternas roll i Sverige, andra partiers relation till Sverigedemokraterna, det kommer vara en stor fråga också i nästa riksdagsval. Sen naturligtvis brottsligheten, stor fråga nästa år. Lite överraskande idag var att klimatet tog en så stor roll i den här debatten. Det brukar det inte göra. Och det kan i sin tur indikera att vi får en helt annan klimatdebatt i valrörelsen nästa år än vad vi har haft tidigare. För den spänner ju också in i en rad andra områden. Till exempel näringspolitiken där de borgerliga partierna och energipolitiken där de borgerliga partierna är då kritiska mot framförallt vad den rödgröna regeringen har gjort. Tack så mycket, Mats. EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen ska jag säga, höll idag sitt linjetal om det kommande året i EU. Stora investeringar för att tillverka halvledare för digitalisering och klimatåtgärder föreslås. Det gångna årets pandemibekämpning och vaccinupphandling visar vägen, sa hon. We did it the right way because we did it the European way. In the biggest global health crisis for a century, we chose to go it together so that every part of Europe had access to the life-saving vaccines. In the deepest global economic crisis for decades, we chose to go it together with Next Generation EU. Och nu har vi med oss vår Europakorrespondent David Boati. David, du bevakar ju talet på plats i Strasbourg. Hur viktigt är det här talet? Ja, det här konceptet State of the Union är ju inspirerat av, för att inte säga stulet, från USA. Och vi lever ju inte i United States of Europe, så det är inte riktigt samma sak. Samtidigt så är det en tydlig fingervisning om vad EU kommer prioritera framöver. Och det spelar ju roll för alla oss som är EU-medborgare. Det som blir lag blir ju också svensk lag. Det visar också vilka frågor som till exempel Sverige kommer kunna driva med framgång det närmaste året.
Så vad kan vi då vänta oss från EU det kommande året? Ja, hon tryckte särskilt på de unga, att de har blivit lidande i den här pandemin och slog fast att 2022 ska bli de ungas år i Europa. Rent konkret så föreslog hon ett slags utbytesprogram där unga arbetslösa lättare ska kunna jobba i andra medlemsländer. Sen klimatet kommer genomsyra väldigt mycket. Inför det här klimattoppmötet i Glasgow i november vill EU kunna visa resultat. Även om det redan från grönt håll kommer kritik att det var för lite ambitioner i det här talet. Och sen migrationen som har legat liksom lite på vänt under pandemin. Den har ju seglat upp och blivit en het politisk fråga igen, inte minst på grund av det som händer i Afghanistan och oron för en ny stor flyktingvåg. Och så till sist då så är det ju val i de två tyngsta länderna, i Tyskland om 10 dagar ungefär och i vår i Frankrike. Och hur det går där, det kommer ju påverka hela Europas riktning framöver. Tack så mycket, David Boati, med oss ifrån Strasbourg alltså. Göteborgs tingsrätt dömde idag en 47-årig man till 3 års fängelse för spioneri. Detta efter att han lämnat ifrån sig företagshemligheter från lastbilstillverkaren Scania till en rysk ambassadtjänsteman. Det är en tämligen unik dom. Både i det att det är en fällande dom i ett spioneriåtal, men som sagt också att det riktar sig mot Ryssland, mot SVR och aktörer som är absolut bäst på den här typen av verksamhet, spionageverksamhet. Idag dömdes en 47-årig man till 3 års fängelse för spioneri då han lämnat ifrån sig hemlig information från lastbilstillverkaren Scania till en rysk ambassadtjänsteman. Mannen som nekat till brott greps år 2019 vid ett möte på en restaurang i Stockholm med den ryske mannen och var även åtalad för att lämnat ifrån sig hemliga uppgifter från Volvo Cars men har i den delen frikänts. Och enligt Säkerhetspolisen har underrättelseverksamheten mot Sverige ökat under de senaste åren. Det är inte bara längre den traditionella underrättelseverksamheten. Det här med att andra länder försöker att värva mänskliga källor eller agenter i Sverige som då ska stjäla information. Utöver det så ser vi också att andra typer av säkerhetshotande verksamhet bedrivs. Och det här är någonting som bedrivs av främmande makt i hög utsträckning. Då kan det till exempel röra sig om cyberspionage, olika typer av påverkan eller strategiska uppköp som exempel. Nu ska vi till Nordnorge där det byggs ett monument till minne av en sovjetisk flygkrasch under andra världskriget. Kommunen hoppas på ett slags fredsbyggande kring viktig gemensam historia. Men i det spända politiska läget väcker bygget kritik. Personligen syns jag att det var en väldigt spännande historia och önskar ju att checka vidare vad det var. Det var mot det här berget som ett flygplan av Catalina-modell störtade en tidig junimorgon 1944. Alla ombord dog och minnet bleknade med tiden. Men så i maj 2017 kom ett brev till Hasviks kommun. Jag uppfattade det som att kulturdepartementet önskade att det skulle bli ett minnesmärke. Eller så tycker jag att de ville ha tagit kontakt. Den kontakten har mynnat ut i det minnesmärke som snart kommer att stå här. Ett 2 meter högt stenmonument med namn på de omkomna sovjetiska besättningsmännen. Och det samarbete med amerikanerna som de var del av. Så här uppe ska minnesstenen stå. Här är midnattssol, ja. Här är utsikt och där är ju fjällandbotten. Bak ja, där styrtar den. Så det var precis på andra sidan? På andra sidan. Minnesmärket är inte det enda i sitt slag, men relationen mellan Ryssland och Västeuropa är mycket spänd. Kommunen borde inte ha behövt fatta beslutet, säger Eva Husby. För det första att vi fick uppföljning och vi fick inte heller svar på om vi fick lov att resa minnesmärke. Ja. Och det kom en del svar som vi uppfattade som väldigt vag och undvikande. Samtidigt pågår i Ryssland den massiva militärövningen Zapad. Ett av de påhittade angriparländerna kallas Polarrepubliken och har av många uppfattats som Norge. Säkerhetspolitiska experten Hedda Langemyr ser bygget som potentiellt problematiskt.
Minnet av andra världskriget är i Ryssland mycket politiserat och har kallats kärnan i Putins patriotiska ideologi. Langemyr anser att stödet i kommunen brustit. Nej, jag syns kommunen är ett exempel till efterföljelse. De har gjort allt riktigt. Så här vill jag hellre säga att det var en oslapp hantering från centrala myndigheters sida. Norska kulturdepartementet säger till SVT att man ser minnesmärkena som sovjetiska, inte ryska. Minnet av kriget och den nazityska ockupationens följder måste bevaras. Eva Husby säger att hon inte är naiv, men hon hoppas bidra till fredliga förbindelser med den ryska sidan. Tror du att de tänker likadant som du gör om det här? Jag vet inte. Till den politiska situationen idag så menar jag att det kan vara ett signal, ett minne om att det går att samarbeta. Och så har vi ett förtydligande. I ett inslag om kyrkovalet i Rapport i söndags sades att det går att lägga sin röst på Kristdemokraterna. Det är fel. Det som avsågs var gruppen Kristdemokrater i Svenska kyrkan för en levande kyrka som är fristående från det politiska partiet Kristdemokraterna. En av Sveriges få vilda myskoxar har under den senaste tiden befunnit sig i trakterna av Ljusnedal i Härjedalen. Och eftersom tjuren har blivit allt mer närgången och bland annat varit nära barn på väg till skolskjutsen så försöker polis och jägare nu att skrämma iväg myskoxen. Vi får se hur det här ter sig och titta på vilka åtgärder som kommer bli aktuella framgent här då. Men under dagen har den i alla fall inte synts till i området. Är byborna oroliga? Både och skulle jag säga. Det är klart att det finns en oro. Det är ett djur man ska ha respekt för. Så att uppmaningen till alla är ju liksom att inte vara här och vara nyfikna och kika på, utan att låta den här myskoxen få chansen att lämna i önskvärd riktning själv då. Mm. Så kan vi berätta om en historisk hatt som nu ska säljas på auktion i Paris och som väntas kosta minst 4 miljoner kronor. Det är lite av en sensation när en av den franske revolutionära krigaren och kejsaren Napoleons hattar nu ska säljas. Här är en av hans hattar utställd vid Napoleons grav i Paris. Men nu säljer en brittisk aristokratfamilj en av de sammanlagt 19 Napoleonhattar som är bevarade idag. Och auktionshuset i Paris visar stolt upp Napoleons hatt. Fascine dans le monde entier. Il y a pas que des collectionneurs français, il y a pas que des passionnés français. Vous avez beaucoup de passionnés américains, beaucoup de passionnés chinois, beaucoup de passionnés australiens. Det är något av högsäsong för auktioner med Napoleon-minnen. För i år är det exakt 200 år sedan Napoleon dog. Hatten är det mest spektakulära. Den väntas kosta mellan motsvarande 4 och 6 miljoner kronor enligt auktionshuset. Mm. Nu har vi kommit fram till vädret och du har dragit in ett rejält regnväder över västkusten, Per-Erik. Ja, det har det gjort. Det är ett riktigt väder som, precis som du säger där, det kan komma upp mot en 30-50 mm närmaste dygnet. Och det är framförallt över Halland, Bohuslän, Dalsland och Västergötland som man kan få de största regnmängderna. Och det här har samman med lågtryck då som kommer in ifrån sydväst. Annars är det ju riktigt varmt fortfarande längs Medelhavsområdet där vi på många håll har uppåt 30 grader. Men det blir lite ostadigare nu i samband med att ostadigare luft kommer in då väst. Ifrån. Under dagen här så har då det här regnet närmat sig och sen under kvällen här så börjar det komma in ifrån sydväst och kommer nu att röra sig vidare bort norrut. Men det går både lite långsamt norrut men lite mer österut för att vi har ett högtryck som ligger här i norr som ser ut att hålla emot och kommer faktiskt att vinna kampen på längre sikt, så att det kommer ta över väderutveckling här fram över hela landet fram till helgen. Men innan ni når fram så har vi det här lågtrycket som ligger och snurrar i söder. Alltså mycket regn då i de västra delarna av landet. Och sen troligtvis kommer det här upp till Svealand lite grann i alla fall. Däremot i söder så ser det väl ut som att det kan bli en del luckor i molntäcket. Även om det kan vara en del regnskurar som faller på också. I norr så har vi högtrycksryggen. Det brukar på sommaren betyda soligt väder. Men på hösten så är det lite svårare. Det kan vara rätt mycket dis och dimma. Moln som ligger kvar där, vilket gör det att på sina håll kan det vara helt molnigt.
på andra håll helt klart, och det kommer då att påverka temperaturerna ganska mycket. Så att temperaturerna som ni ser på den här kartan, de är mest beroende av att vi har mycket moln. Blir det soligt i det här området så kommer det säkert vara uppåt en 12-13 grader i alla fall. Söder under fredagen så håller det där lågtrycket på att långsamt röra sig ner mot sydost, och sen kommer alltså högtrycket att ta över i stort sett hela landet. Och med det så tackar vi för oss och önskar en trevlig kväll.